Gula tvillingen. Ja, det där, det är gula tvillingen. Detta är gula tvillingen, redhörd. Stensopp. Duktig vågar, det är stensopp, redhörd. Duktig älg. Detta är stensopp. Schematisk. Duktig vågar, det är schematisk. Redhörd. Detta är schematisk, duktig älg. Lille papegojan. Ja, det där, det är lille papegojan. Duktig hund. Detta är lille papegojan, duktig älg. Blå tvillingen. Ja, det är hund. Det är blå tvillingen. Duktig älg. Detta är blå tvillingen. Det är hund. Stora pandan. Duktig vovve, det är stora pandan. Redig bebis. Detta är stora pandan. Bolibompa. Ja, duktig älg, det är Bolibompa. Duktig vovve. Detta är Bolibompa, duktig hund. Pyjamas. Duktig älg, det är pyjamas. Redig hund. Detta är pyjamas, duktig hund. Smockan. Ja, redig hund, det är smockan, duktig hund. Detta är smockan, duktig älg.